Rickard Rachén, ny huvudtränare i Åtvidabergs FF inför den här säsongen. Kan du berätta lite om dig själv? Ja, 44 år, bosatt i Valdemarsvik. Hållit på med fotboll hela livet, så ja, det har varit en rolig resa hittills. Kommit hit till Åtvid och fått hamna i en riktigt anrik klubb som historiens vingslag slås man av när man landar här. Så att, allt är proffsigt och vi försöker jobba så hårt som möjligt för att få det så bra som möjligt. Hur har din första tid varit och vad är dina första intryck? Vi körde igång 4 januari och vi har haft som alla andra lite sjukdomar och restriktioner som har hållit oss tvungna att följa dem då självklart. Men nu sista 2 veckorna tycker jag vi har fått till det bra. Vi har kunnat kört på och vi har kunnat jobba med lite grunder i vårt anfallsspel framförallt. Och för vädret ibland är lite småkallt, så då har vi valt att fokusera på det som kanske är den svåraste biten i fotboll och göra mål. Om man återvänder till dig själv då, vad är du för typ av tränare? Jag har ett stort engagemang tycker jag och väldigt nördig, intresserad av fotboll, ser mycket fotboll. Men samtidigt hårt arbetande, jag står för hårt arbete och det är där vi måste lägga grunden först, för annars så vi kan inte tumma på våra bärande väggar, utan det gäller att stå upp för varandra och förstå att fotboll är en lagsport där vi gör saker ihop och helst samtidigt. Vilka influenser brukar du plocka upp från utifrån? Nej, man tittar väl på allt möjligt egentligen, allt ifrån högsta ligorna så sett, men det kan ge mig väldigt mycket av att se en championship-match också och få inspiration av hur folk jobbar. Men jag tycker Graham Potter där i Östersund gjorde en väldigt imponerande resa på det sättet de byggde ihop det här laget, så sånt blir man inspirerad av. På en sidan kunde vi ha läst en del nyförvärv inför den här säsongen. Hur går tankarna kring bygget, spelartruppen så att säga? Vi är väldigt nöjda med de spelare vi har och de spelare vi har fått hit. Vi har ett par pusselbitar till som vi vill fylla. Det handlar om 2-3 platser. Det pågår ett jättejobb. Sportgruppen har jobbat stenhårt här en tid. Så jag är inte speciellt nervös över att jag tror det kommer bli väldigt, väldigt bra när vi får ihop helheten. Imorgon väntar då första träningsmatchen mot Silver på Kopparvallen. Vad vill du se av laget imorgon? Jag vill se, vi har tränat mycket på vårt pressspel. Vi har försökt att lära oss 3 pressmetoder. Vi vill se embryon av det, vi vill se att vi gör saker tillsammans. Samtidigt är jag jättespänd på att få se relationerna i en match mellan spelarna och kemin som kan uppstå. Så vi letar efter små positiva bitar i vårt sätt att agera tillsammans. Så det är det som gäller. Hur ser det ut i truppen? Hur kommer du att göra när det gäller startuppställningar och kommer alla få spela? Ja, vi kommer att lufta truppen rejält. Det kommer bli några som går 45 minuter, några kommer gå 60 minuter, några kommer gå 90 minuter. Men det är bara Linus, målvakten, som har en stukad fot och sen är det Passi och Benjamin Tane som inte kommer vara med. De rehabbar än så länge då. I övrigt så är vi fulltaliga och kommer förhoppningsvis att kunna vädra några spelare från vårt U19-lag också. Stort tack och lycka till. Tusen tack.